Då har vi hamnat här hos Samsung på årets CES-mässa. Och som många kanske kan gissa så handlar det mycket om TV-apparater. Det ska vara 4K och det ska vara böjda sådana. Samsung har hållit på med böjda TV-apparater ganska länge så det är inget nytt i sig. Men de lanserar faktiskt 2 stycken nya TV-serier här på CES. Det handlar om 9000-serien som då ska ersätta föregående 8505-serien som var en av toppmodellerna från förra året. Och även den nya 9500-serien som blir den här nya super high-end TV-apparaten. Båda de här serierna kommer under märkningen SUHD. Och då undrar folk, vad fasen är SUHD? Är det ännu fler pixlar? Nej, det är det inte. Utan det är snarare lite mer bildförbättrade egenskaper hos de här TV-apparaterna. Det handlar främst om 3 olika saker. Dels är det kvantpunkter, vilket vi tidigare sett hos bland annat LG, där man lägger till ytterligare ett ark i TVn som ska ge bättre vitt ljus som bakgrundsbelysningen och i sin tur ge en bredare färgåtergivning. Vidare har man byggt om den här bakgrundsljuspaketet på båda TV-serierna, främst då på 9500-serien som har sån här direkt LED-belysning där man kan dimma olika zoner. Och genom det här nya LED-paketet kan man även få upp till 1000 nits ljusstyrka, vilket är i princip rekordmycket, åtminstone enligt Samsung. Och då kan man även få väldigt stor skillnad mellan det svarta och det vita, vilket då ska ge HDR eller High Dynamic Range. Sist men inte minst så byter man ut panelerna mot 10-bits-paneler, vilket då ska ge lite mer finare färgåtergivning, det vill säga man kan undvika posterisering eller banding som det kallas för i folkmun. Men det här kräver ju då sitt material också, det är inte så många till exempel Blu-rays här ute som har 10-bits färgåtergivning, men det kanske kommer någon kommande standard där framöver. Vidare snackar vi givetvis med Samsung om vad deras plan är med det här med kurvat och böjt. De satsar ju väldigt hårt på det. Vi var ju borta hos LG igår och de sa att ja, det är ju många konsumenter som inte gillar det här med böjt, så därför gör vi ett klart patta TV-apparater. Men Samsung säger fortfarande att vi har fått så bra respons helt enkelt av de här böjda TV-apparaterna, så vi fortsätter på det spåret. Vi kommer fortfarande tillverka vissa modeller med platt panel, men de här toppmodellerna med SUHD, det blir bara böjda sådana modeller. De modellerna som kommer komma ut är då i 9000-serien från 48 tum och uppåt. Och den här toppmodellen i 9500-serien kommer börja på 65 tum och gå uppåt då. Förutom själva de här TV-apparaterna så snackar de även smart-TV. Och de uppgraderar sitt smart-TV-koncept med det Linux-baserade operativsystemet Tizen. Vilket då ska ge möjlighet till multitasking, det vill säga man behöver inte gå ut i menyn igen för att stänga ner sin Netflix-app, öppna upp webbläsaren, gå tillbaka till Netflix-appen, den kommer inte ihåg var man var någonstans. Helt enkelt för att ge en bättre upplevelse för tittaren. Och det här kommer då rullas ut under flera TV-apparater i Samsungs lineup under 2015. Men i det stora hela, intressant TV-upplevelse här hos Samsung. Och de säger fortfarande att OLED är ingenting de satsar på. De fortsätter på LCD, det finns fortfarande massa att ge där. Till skillnad från hos konkurrenten LG, där tydligen OLED är framtiden. Så vi får se var det här leder någonstans under 2015 helt enkelt.